Hallå på, välkommen till Allsångkollen. Jag är Dennis och Simon filmar en gång här i Crackpack. Ja. Land 1. Och vi ska ner till... Jag har inte listat ut det alltså. Jag har inte listat ut det. Jag tycker att vi står inte kvar här. Det är ett litet rum här. Jag tänker att det är mer snyggt sen. Jag har inte så mycket tid att spela in nu. Ja, jaha. Vadå? Jag kommer inte igenom. Vad står det? Don't know train för dig eller? Va? Vad står det för dig? Ingenting. Jag står bara vid portalen. Gör det igenom. Ja, nu gör jag igenom. Okej. Okej, lag. Sweet. Ja, det lag. Oh, det var ju surt. Oh. Stå inte i thorns. Aj. Åh, oh, man kan inte slå dem och skada som man. Smart. Fast jag behöver för att de dör kan inte. Du har silk touch, så att det är du som ska ta den där. Ja, varför gör du sådär? Tycker vi har någonting att bygga med? Jag har jättemycket sten. Jag har jättemycket sten här. Här. Ja, jag har också jättemycket sten. Ja, men det är finare sten. Det var en gång en pojke som tänkte... Nej, okej. Okay. Sluta sjunga copyrightade sånger, Simon. Ja, men... Okej... Okay. Ja, Nether är ganska svårt. Det här landet. Nether är ganska tråkigt. Det är också. Ja, här kommer till färger. Ja, det är också. Men vi har några mål med det här. Då. Det är lite glowstone, lite kvarts, lite blaze rods kanske till och med om jag tur. Ja. Looking good. Okej. Okay. Sure. Bam, okej. Okay. Vad är mer glössan här? Soul sand, det behöver jag. Säger vi. Tänker ta lite sånt till håll. Där har vi kvarts där borta. Ja, of course. Kobolt och... And... vad heter det igen? Kobolt och... No. Oh shit. Aj. Oh, det ska lända mig. Nu är jag vidrad. Ja. Tusen. Där har vi den eller? Kom. Slå inte någon av de där fina... Herrarna med guldsvärd bara. Nej, vi kan inte mina. Ja, det där kan du ta i alla fall. Ja, från dig. Ja, det där. Ja, det kan jag. Du borde inte göra det för jag har cirktouch. Ja, så kan vi skaffa fortune när vi kommer tillbaks. Ja. Och vad heter det? Ja, vi behöver göra lite tinkerer grejer för att kunna mina det. Ardit. Okej. Och det har vi inte gjort än. Sulfur cloud. Oj. Moln. Moln. Sulfur. Svavel. Jag vet. I know. Ja, men jag tänkte för någon som inte visste. Okej. Okay. Eller brimstone om man vill ta det så långt. Ja, men. Det är ingen som förstår vad du säger ändå. Varken du eller jag. Oj. Okej. Okay. Okej, okay, Simon. Nu händer någon. Vad håller du på med? Nitro creepers. Jaha. De sprängs... Alltså, instant. Tydligen. Ash, askmål. Askmål. Får se upp för några nitrogriperna. Hellbark. Jag har inga yxa på mig ändå så. Oh shit, yes! En ghast is mine. Ta. Yes. Det gick bra det där, men jag fick ingenting. Jag brinner och jag dör och allting händer på en gång. Oh, det här är inte bra alls det, kommer jag få. Det här är farligt. Ja. Fick jag någon? Yes, jag fick två guest tears. Är de farliga? Ja, det är de. Döda de för till mig, för jag dog nästan. De små skadar väl inte en kotte? Nej, det tror man. Jag tog ganska mycket damage. Ja, jag är fullt skyddad av järn, ja. Holy shit. Okej.
Jag håller på mina grejer så kommer det inte en pigmen att ställa sig framför mig. Det vore inte bra att döda en pigmen. Nej, döda inte dem. Jag såg nej, jag håller på. Jag håller på. Slå inte de fina herrarna med guldsvärd. Nej. Deras kompisar tar illa upp. Ja, nej, förstår jag. Det skulle jag också gjort. Helt ärligt. Ja, vad gjorde du? Dödade du slime magma creams? Ja. Fick du någon magma? Fick du någon från dem? Två magma creams och... Och jag withered. Ja, ah, nej. Heter du withered eller bara litet huvud? Nej, withered warts. Nah. Jag är död. Wow! Ja, ah, tur att vi har graves där under. Jag har dött flest gånger på den här servern. Åh, jag kan mina lite med alltså. Du, dina grejer kommer inte dispawna ändå. Nej. En creeper med Narnia flagga. En creeper med Narnia flagga? Norge. Nej, men du får bara massa odjur vid ingången till portalen. Ja, just det. Du blockade den. Ja. Av rätt anledning också. Det är hur mycket skit som helst där. Finns det något kul jag kan göra medans? Jag kan kolla vilken färg på träet det här är. Jag tror det var en oak bara. Säkert. Ja, jag tror det. Jag vet inte vilket träd du menar, men jag gissar. Nej, det är lite annan nyans, men det var ful som stryk. Jaha. Det var såhär... Vad är det här för någonting? Blightberry. Vänta, ja. Varför har jag nether quartz i mitt inventory för? Jag har ju majat med silk där. Ice. Det här är, de här blommorna. De gör så att de börjar brinna. Märkte jag. Mm. Du, keep your distance, please. Jag får ta upp den där till. Dennis, var är du någonstans? Jag kommer. Oh, shit. Smaka på min diamant pickaxe heat spider. Oh, shit. Nej, jag ska sända Wither Wars in fight. Vad är det här för material? Jag kommer dö. Nej. Ja, men jag kommer. Jag är inte så jättelevande jag själv. Åh, jag lever. Vad har jag, vad var det här för skit? Flame string. Åh. Bara värdelösa grejer. Okej. Okay. Hejdå. Simon, jag kommer till en undsättning! Ja, var är du någonstans? På väg. En bra undsättning du var då. Mm-hmm. Jag har ett järnsvärd. Bloodwood. Oh. Den där behöver jag, den där bort. Oh shit, aj. Där var du. Vad minar man det här med då? Aj, okej. Okej, låt det vara, Simon. Okej. Gotcha. Måste hitta min gravsten. Ja, den ligger där över. Kan du hjälpa? Nähä. Una momentos. Nej, ingenting här. Jag vill visst någonting där. Nej, inga saker. Jag kan inte se någonting. Här, kom till mig. Stod det att jag dog där. Oh. Blir de skadade av någonting, de här gasen, eller vad är det de händer? Jag hänger inte med i svängarna. Åh, jag ska vara svårt att gå i. Vad är det här för någonting? Fan, skadar jag dem? Ja, det gör jag. Aj. Jag kom till vägen. Oh shit. Oh. Dodge. Hey kids. Ja, hit det var. Här är jag. Vad har du på huvudet? Kyckling. Ja. Fint. Nej, det är faktiskt en kalkon. Oh. Ursäkta mig. Förlåt. Vi har ganska mycket quartz. Ja. Jag kan ta lite om du vill. Nej. Jag har lite som en bag of holding.
Ja, jag har inte en bögafolder, men jag har också inventory space. Vi letar efter någonting. En nether fortress. Ja, det är det vi letar efter. Just det. Det kan vara ju pain att hitta. Vi har ingen glidare heller. Nej, sånt skulle vi gjort. Men så har vi inte gjort en glidare. Där är vi ju nether castle, yes. Yes, yes, very good. Yes. Har du gjort en waypoint vid portalen? Nej, men jag kan göra en waypoint här så vi hittar hem. Hur gör man waypoints? M? Nej. B. B. Place. Place. Aj. Right. Done. Oof. Det är en sinister node där nere, den är farlig. Jag kan inte se den. Nej, därför jag sa att det fanns en där nere så att du skulle kunna uppfatta positionen. Där fanns ingenting. Ja, fast att vi har hittat en hungry node. Har vi hittat en hungry node? Nej, det har vi inte. Aha, okay. Vi skulle märkt om vi hittat den. Ja, sant. Så, vi hittar en blaze spawner. Oh. Det är oväntat. Fast vi behöver inte göra en XP farm. Nej, men jag vill ha blaze rod. Oh, vad håller du på med? Ja, jag trodde tummen bara slutade. Nej, men. Varför tror du sånt? Du är anledningen till att jag dör hela tiden. Det är mega grejer. Tycker jag inte. Jag tycker det är det som dör. Nope. Dying sapling, nej. Nej, det brukar jag hålla kvar. Vad gör du? Jäklarna vill inte komma. Nej, jag har inte rätt teknik. Vadå rätt teknik? Kom igen. Kom. Kom till pappa. Det är rätt teknik. Kolla om din aggro. Hoppas de har det. Dö! Bra! Okej, nästa man för rakning. Kom igen! Whoops. Kom hit! Jag har inte fått en enda blaze från den i alla fall. Nej, det var ju tråkigt att höra. Oops. Oops! Nej, dit nu vill jag inte gå. Oh, en blaze rod. Nice. Hur många behöver vi? Så många vi kan få tag på, tycker jag. Gå och farma. Don't disturb me. Kom hit. Ja, men kom igen. Wow. Så. Oops. Den här killen sitter fast. Hade den där killen Abraham Lincoln hatt på sig? Jag har ingen aning. Jag såg inte. Jag ska döda honom. Är du där inne nu? Ja. Är du? Ja, men de har ingen chans mot mig. Nej, inte du heller. Nej, det märker man ju. Okej, det var inte så kul. Jag spelar ett sånt där. Tror jag har gjort så att det ska gå ganska lätt för dig att döda dem. Döda dem. Åh, jag gillar inte de här färgerna. Så. Vi behöver göra lite modifieringar. Åh! Andra gången. det gick ju bra för mig där. Så. Simon, tänkte du stå där och farma hela avsnittet och skulle vi. Nej, men jag har du fått några blaze rods? Ja, jag har fått flera, det är 3 stycken i alla fall. Fast jag gissar att 3 stycken inte tillräckligt. Alltså, jag vet inte. Jag har 2 stycken av någon anledning. Hello. Nej. Ja, hej. Hej. Jag brinner. Sluta med det, Simon. Det är inte hälsosamt. Jag vet. Förlåt. Vad ska din förälder säga? Ja.
Så där, nu är den här ultimate blaze farm, så nu gör jag en waypoint här, sen tycker jag vi går någonstans. Någonstans i sand. Okej, vilken färg vill du ha på den här? Röd. Done. Du behöver fortfarande dina grejer, så. Ja. Där här följer jag nästan ner ett hål. Jag har lite synkare bruxar där. Oh shit, jag tror att det ska sprängas. Oh, så det är blått kobolt. Ja, bra. Jag kan inte mina den, men alltså... Bra att vi vet att det finns. Yes. Okej. Okay. Ja. Ja. Behöver du hjälp? Ja. Okej. Okay. Kom igen. Ha sådana. Ja. Kom igen. Oh, där. Jag tog upp lite grann. Men där tog jag upp ett jag gjorde. Sen om du vill ha någonting som du saknar så har jag det. En cobblestone kan du få här. Okej. Tror att den är bättre nu. Ah, ja, vi går. Ja. Hur många blaze drops behöver du egentligen? Jag har en. Jag har fyra stycken. Okej. Vi vill göra något sätt att komma upp här. Om jag beräknat vinkeln korrekt så... Nej, det har jag inte alls. Akta det. Så... Aj! Aj! Au! Jag tog smällen. För dig. Ja, oh, tack Simon. Varsågod. Akta, du kan inte stå. Vi kan komma ner här. Men vi ska ge en väg upp ju. Varför ska den väga upp? För om vi vill hem sen. Nu ska vi ta oss här. Jag kommer all ner alldeles strax. Vi måste leta efter någonting. Jag vet inte. Weeders kanske. Mm. Oh, där hoppar jag nästan ner i lavan. Ja, magnet. Jag måste organisera mitt inventory. Oh shit. Ja, men du var en dryg här. Ja, hur kommer man efter det till att krypa in? Ja, här. Hallå, det här var ju ingenting. Jag sköt ju tillbaks den. Kom igen. Ja, den där killen var dålig på att skjuta. Jag förstår han det, jag håller med helt. Vi går hit, det finns grejer här borta. Ja. Farliga grejer också. Vi är så här. Ja, som lava till exempel. Ja, de gillar inte det. Nej, det har man ju lärt sig genom åren. Just. Glows! Yeah! Fuck yeah! Hole. Mitt i tunneln. Vi behöver glows då. Hacka hål. Värdefull resurs. Min mobil burrade. Jag tror att jag var ljudlös, så det är lugnt. It's coolt. Är du där? Ja, där är du. Let's go! Oh, mer glowstone! Ja, oh, ah, där framme, men det var så lite. Vi går hit istället. Okej, okay, fanns ingenting där. Vi går hit istället. Det är sånt där. Nice. Där var det lava istället. Ett lava hål. Kan det här ens hända? Ja, okej. Okay. Jag har inte ens någon hinka på mig. Fine, jag har en hink på mig. Vi kan ju behöva lite till det där forgeryt. Det är sant. Jag tar en hink. Ja. Har en hink. Good, good. Ja, du var ju rakt fram mot den där glowstonen hela vägen. Okej. Okay. Fine. Ja, tråkigt. Är det något mysko? Ser du på? Du ser inte mappen eller? Jag ser kartan, men jag ser ingenting på kartan. Okej, okay, det är ett frågetecken på kartan här någonstans. Okej. Okay. Vad är det där för någonting? Va? Ser du in där borta? Bredvid lavafallet? Ja, den svarta där. Ja, pyrylen på gruppen. Där är det spannat två till där nere. Oh. Jag gillar inte dem. Vi går hit alltså. Fegis. Ursäkta. Så mycket aktivitet utanför mitt fönster. Ja, det är alltid det Simon. Speciellt när vi ska spela in. Där är mycket Wither-skelett. Vi gör... Oh, nice. Vi planerar det här väl. Du slår dem och jag slår dem. Och jag slår dem med. Okej.
Låter som en bra plan. Men du kan, okay, inte komma in här, så det är no problem. Jag vet. Oh, nice. Vi har inga fortune eller loot eller någonting. Nej. Tusen. Eller allt annat som pool här tycker jag. Kom hit. Nej, jag kommer ramla. Nej, jag vill ramla. Expansion. Wow. Var inte. Ja, oh, nice. Det där gillar vi inte. Det är Nether War, så. Oh, shit. Släck 11. Var spanar de någonstans? Har du en spawn här uppe? Nej, inte det övertvis. Oh, shit. Nej! Det är en till sån här trappa direkt bakom. Jag dog. Oh, nästan. Jag håller på att dö. Nej, det är inte alls det. Det är till sådana trappor med stål bakom. Nu får du gå upp först. Ja, jag ska bara plocka upp alla de här. Vi har jättemycket sånt här. Jag vet, men mer skadar väl aldrig. Antagligen. Ja, här var säkert. Ja, det. Ja. Och tråkigt. Ja. Nej, det är väl kul. Jag gillar säkert. Säkert är bra. Blaze. Ja, då kan du gå dit. Åh, men gud, vilket system. Vi behöver sådana där sampar kommer på nu. What? Va? Jag vet inte. Nej, det behöver inte alls. Det var dåliga lampor. Åh, det är ju en kista. Kista. Hoppas det är något spännande i den. Ja! Ja! Min favorit. Jag kan väl ta den antar jag. Kan man inte smälta ner det här till guld? Kan man säkert. Jag hoppas och jag tror. Vänta, jag kan kolla kanske. Uses. Ja, det kan man. Vi får en bucket of gold nästan. Oh. Det är ganska mycket guld. Det är inget. Bra fråga. Bra fråga. Good question. Simon, du som ska vara expert på det här. Hon till kista. Och han har man. Simon. Ja. Kista. Vad har vi nu då? Ja! En till. De stackar inte. Det kan vara kul. Till bucket. Good. Och en till sista. Bucket of gold. Bucket of gold. Ja! Diamant! Kan man smälta diamant, tror jag. Säg bara till om du vill att jag ska ta någonting. Ja, jag har följt in med det nu. Ja. Ja, oh, det här är ganska coolt. Bra menar jag. Det är bra. För där kan vi, ser du, kollar du i den? Men kom hit. Här då, förstår du. Oh. Mycket guld. Mycket, oh, järn också. Järn också, en potatis, har vi potatis hemma? Nej, vi har inte potatis hemma. Då tar jag den. En potatis ska hela våra framtida potatis skörd. Ja. Vad är min mat? Vår framtida potatis. Vi kanske borde dra tillbaka och ta oss ut avsnittet. Ja, det börjar bli lite långt här nu. Mm-hmm. Ska vi se om vi kan hitta då. Se om vi kan överleva. Får se. Nope. Nej, fel väg. Här. Yes. Yes. Oh nej. Varför spanar de här då? Tack. Oj. Oj. Är det någon spanar i närheten? Ja, jag vet inte. Okay, it's lugnt. Nu är vår avancerade trappa här också. Ja, precis bredvid den här farliga lavan. Ja, så. Oh, en spindel. Ja, en fet spindel. Var är du skelten? Och vad gör du från dig? Okej, vi struntar om där. Ja, jag tycker det gör med. Ja. Så här gick ju inte, det var ju dumt, dirt, tainted, shit. Åh, oh, vad är det som låter? Ja, jag slog nästan en pigman på grund av det. Åh. Oh. Jag gillar inte den här vägen vi har här. Jag gillar inte det där ljudet. Inte heller. Nej, nu sticker vi. Vi är ganska nära hemmet, så är det lugnt. Ja, men det där låter inte kul. Nej. Åh, det där gubben. Han har en Sims-grej. Oh. Jag har en sån. Jag har ingen sån. Okej. Vänta, jag måste scanna de här gubbarna. Varför sa du unknown? Jag vet vad det är. Jaha, där nere. Nej. Kom igen. Kom igen. Varför går det inte? Ja, jag kan scanna dig, jag har ju gjort. Simon, spring! Jag springer.
Hon spindel. Jag springer. Stora spindlar. Jag springer. Det låter. Aj. What? Va? Jag flyger upp i luften av något hemskt. Spring. Asså. Okej, nu sticker vi. Nej, shit, det låt. Jag skulle inte slagit det där. Nej, jag håller med. Den där killen är arg. Nej, han är inte arg. Vänta, jag måste... Jo, där är han. Han är arg. Han är arg. Yes, jag fick en fireball. Oh! Okej, okay, nu var det inte kul längre. Jag skannade en firebat. Okej. Man behöver göra det för att få super research sen. Ja, vilket cool den här portalen vi har gjort. Ja. Visst är man duktig. Jaha. Oh, okej. Okay. Wow. Men... Vi går tillbaka till huset. Ja. Ta skydd, det är zombies och shit här. Inte en zombie. Sen när jag loggar in här, då vill inte jag dö. Jag måste vara en zombie. Ja, precis. Ja, vi avslutar episoden här. Ja, i alla fall. Gillar ni avsnittet får ni gärna gilla avsnittet. Lämna gärna feedback ner bland kommentarerna och säg vad ni tyckte. Vi älskar alla kommentarer vi får. Även fast vi kanske inte svarar på dem så läser vi alla. Ja. Yeah. Tills nästa gång. Så hörs vi, jag och Dennis, Simon filmat. Och vi säger hej då. Hej då.